det räcker nog.
någon anledning så har jag sparat. En limpistol och lite sandpapper för att ta bort det, för de är lite hårda. Har man inte bio eller kokkläder får man ta något annat. Det film. Är det kamera? Filmar du nu? Det är nästan slutsålt. Måste du ta det av? Måste du filma? Ja. Ska du filma längre?